Måns och såklart. My name is Jacob. My AP card code. Time to kill some shit. Jalik on my left. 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 Jalik Ja, bomom. Det är många som frågar vad du har för supplements. Vad har du för något egentligen? Ja, vad trevligt, jag ska visa. Innan träning, sätt upp 40 minuter. 50-150, Steam Crazy. Man blir helt sjuk i huvudet. Är det... Det är det bästa av allt. Ja, det är bra det. Full as fuck. Sjuk pump, alltså. Det här borde du testa. Bröderna Berg! Ingen mer. Eller ingen mer. Okej. Inga på din pulver, det ska vara äkta mat. Some children, ska du be om alla fattor? Nu är vi här ännu en gång, på väg till gymmet alltså. Vad fan håller ni på med? Det här är vi Idag har jag Will Food, Sweet Potato Pie, Egg White Crystals, det gamla vanliga. Vad ska man ha liksom? Shake time. Vad ska man ha liksom?